Happy birthday to you. يا وعدي Happy birthday to you. يا وعدي يا وعدي يا وعدي على الأيام دي. يا مهلبة يا مهلبة يا مهلبة يا بيستا هلبة يا بيستا Ett fifall för Hussein som fyller år. Jipp jipp! Hurra! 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 Gratis Hussein. 40 plus mums. يلا بقى يلا جيبوا سكينة فتشيل. يلا نهار عنابي يا عنابي يا خدود الحليل. أنا 600 سنة. يا أحبابي يا أحبابي يا موش الحليل. معون نجيب غير معون بس أول ما بزبص ها النار بس أي هاي فيها أصل الحليوة إيه أصل الحليوة. بتميل العيون على خدهم بالشاهي جنين وورد نسايم عبد البيعاد لفات الحليوة تجيلي الروايح منهم بيتل عليك منه متأكد وعارف انه أمورة وحليوة يرضي كل حليوة يسفنيك النار اللي بتدوب فيها ايه قصد الحليوة. شيلي وحطي على الطاولة إذا ما تصير زحمة لو تاخذين كومبويتش وهوني هو هذه يمكن يريد نطيب ايه هو هذا الطيب اللي هو تعبوا ويانا اشتغل كثير بارد الطين طيب حبيبتي انطق هذا اختي اشتغل من كل شوي هو سوى الطاولات الله بعدين هو بقيهم اللي يريد يجي تعالوا يريدون يقولون شيء يلا اخذي يلا عنودي عنودي شي غير الطبعات عنودي عنودي مجبورة تبعد عنودي عنودي شي غير الطبعات عنودي عنودي مجبورة تبعد عنودي وانت حبيب انت حبيب بالغربة والله نصيب انت نصيب ابيع العالم والله ما بيعه عنود الدنيا اكبر محتاله موجود الخيل بس وين الخيال عنود الدنيا اكبر محتال موجود الخيل بس وين الخيال عنود وانت حبيب انت حبيب بالغربة والله نصيب انت نصيب انا بيع العالم والله ما بيعه
Jag har varit i Istanbul för att träna honom till sultan efter man ska bli pension, så jag var där. Det stod där. شكرا. Det var en utbildning 5 dagar på en sultanpalas i träning. De sa till mig, du kan inte godkänna det, du ska inte ha någon med dig, svenska, som du, ja okej, du är svenska medborgare, men du ser ut, vill man svenska. Ge namn till oss, han kan få färg, den, ja, hur ska man säga? Så jag hämtade en hat till den andra sultanen här. Jag vill presentera den till honom. Och ni vet att den andra sultanen är Karl Axel. Så varsågod. الله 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 الله. حلو. حلو جربي. اوه Så under sommaren ska gå andra utbildningar som vi ska gå tillsammans. Vi ska bli jul under sommaren. Ska jag ha den för? هاي سلطة. Man kan hålla den så. Det ska bli hockeyspelare. أجينا مع اليمني. اليمني بس تعال ترقص عليه. كيف حالك؟ اخبارك؟ شلونك انت؟ مشتاق لك؟ حبيبي يفهمون عليك بعربي. كيفك؟ حبيب قلبي ان شاء الله. Andra rektorn 6 månader och en rektorn var 12 minuter. I swear to you. 12 minuter bara han tog emot mig och Hazra. Och sen efter 6, 7, 8 år de vill minska brobyggares arbete till 50%. Det betyder att min kollega ska gå ut. Och han räddade honom. Och tredje för 2 år sedan de ville sparka mig. Och han räddade mig. Och ni ska inte säga varför jag tycker mycket om honom. Han hade en stor hjärta. Du vet, det var den Karl Axel. Jag har en annan rektor som var min chef. 3 eller 4 år. Och jag lovar er, varje gång jag vill ha någonting, jag klarar jättemycket. I swear to you. Det har inte tagit mer än en halv minut. Jag säger till honom, hallå, jag har någonting att berätta dig. Varsågod, kan jag göra? Han sa, visst du kan göra, du ska inte fråga mig. Jag kunde inte sitta på stol. Vilket förtroende han har på mig. Jag har också förtroende. This is Per Andersson. Ulrika underbart och Anna och alla andra, my God. Och jag ska inte glömma boende, jag menar. Vet, första gången innan vi har blivit anställd, jag knackade dörrar, like Jehovah's Witness, I like them. Därför att 1 år jag följde deras arbete på universitet. Jag knackade 257 lägenhet innan jag började jobba. Och jag träffade där boende. Första boende som jag träffade, det var Hamids familj. Fru Salma. Sen det var Leila, Najib och hennes man. Och det var samarbete med Hilja Park. Så utom de boende, så vi kunde inte, jag kunde inte jobba. Nu då kommer min älskarinna, jag måste presentera dem. De är mina döttrar, 2 döttrar, please, kom Babi. Den är din och min. Varsågod habibi. Ja. En gång det har kommit minister från EU 19 och på något hotell och de valde mig att presentera mitt arbete 12 minuter och på ett ämne.
vad står bakom att du lyckades med den och drivande? Så det var 2 sekreterare som ansade de ska hjälpa mig och vi jobbade hela kvällen. Ni vet PowerPoint och bla bla bla, overhead. Och på morgonen vaknade jag och sa Hussein, aldrig i livet du har varit traditionell skit med minister. Vilken minister är de? Gör vad du vill. Så på morgonen när jag kommit jag visade till dem en bild. Vad är det bakom att du har lyckats med det projektet? Det var mina döttrars bild. Det är personliga, man kan inte göra den rational i Europa, ni är rational. Jag vet att jag är inte rational. Jag sa till dem, på morgonen vaknade jag. Och jag luktade dem, jag lovar här, jag pussade dem. Och på kvällen när jag är tillbaka, jag kastar mig på golvet genom dem. Skru andra och pussade dem. They are behind my lyckliga. Varför du sa att du ska gå pension? Jag tackar er allihopa. Tack så hemskt mycket. Ska de äta nu eller? Ja. Med den samman så är energi och open mind. Om jag träffade henne för 40 år sedan, my God, men det var för sent. Jag sa detta framför hennes man. Så Anne Schmidt var bakom, inte bara jag. Jag menar, hon gjorde en underbart jobb i Hilja och Malmö. Och jag kan inte. Jag skrev dikt om henne och jag publicerade på arabiska tidningen i Beirut. Jag har inte hört den än. Du har inte? Nej, okej. Så jag måste till slut skoja om en sak. Så Anne Schmidt brukar, när hon har tid, köra mig till Lund. Så en dag hon körde mig. Det var polisen som stoppade för att kolla alkohol. Hon sa till mig, Hussein, ge mig min deska, min ID-kort. Jag gav till henne. Hon har tillbaka ID-kortet. Och sen, jag stiger av från bussen, jag tar hennes hand. Jag pussade hennes hand. Anne Schmidt, du vet. Jag tycker mycket om dig och respekterar dig. Först som kvinna. Underbar kvinna. Andra, min chef. Tredje, du är äldre än mig 2 dagar. Och detta har du Hussein tjatat om varje år. Var det 6 månader? Jag är yngre än dig, du är inte gammal, aldrig. Du har aldrig blivit gammal. Yes. Men Hussein, jag tänkte också när jag kom hit idag, jag är helt oförberedd på detta kan jag säga, då tänkte jag så här, undrar hur det känns och jag är ju lite äldre än du och så. Men Hussein, alltså jag vill tacka dig också för de här åren vi har jobbat tillsammans. Det har varit så, vad ska jag säga, utvecklande och roligt och otraditionellt och alltihopa det där. Och jag vill tacka dig för allt jag har lärt mig av dig, vill jag säga. För det har varit fantastiskt att få vara med om det. Så jag önskar dig all lycka framåt. Jag vet att du kommer inte sitta still på någon stol. Du kommer att göra någonting. Men det har verkligen varit en resa med dig som jag inte hade velat vara utan. Tack för den. En dag vi hade första möte med direktörerna. Och han hade semester i Handa. Här i Malmö. De har varit bakom att presentera Hussein. Jag kan sammanfatta. Många naturligtvis. Många har varit, men en person han. Jag måste presentera en Anne Schmidt. Jag träffade henne 99. Jag skrev en artikel mot svenska tanken och hur de tänker araberna, arabiska kultur och sen genom en kollega. Stolt över honom, det här där. أول لقاء الجانبي. Ja, precis. Vi träffade i 1990. Han kom. Ja, precis. Han kom till Stockholm. Så han är en av bästa vän till mig det hela livet. Därför jag firar för hans dag idag som pensionär. Men vi har lite överraskning till honom. Kan ni vänta lite? Vi kommer. Okej. Ja, jag vet inte om.
Nej, 170. Ja. Hej Rabbi, välkommen. Albans välkommen. Går bra? Ja, du kan sitta vad du vill. Rabbi är ordförande till albanska föreningen, Elinor-föreningen. Och du är Aziza, eller hur? Ja. Sabi. Hussein börjar nu hans liv. Tack så mycket. Yes. Ja, jag pratar lite på bordet. Vi kan lika bra fortsätta på den inslagna linjen. Jag fyller på.